Oke, okay. So, Kapitel 3, Handlarum, Algebra. Algebra. Mau tiki rata har kapitla ta little enklare, man the first star, man da wat inta, well, that yag inta. min emne ya la fal, eller omrode ino matematiken, nari yag istudara de matematik, so yag de algebra. Jag tycker att det är, är logiskt, det är lätt att se, inte som i kapitel 1 och 2, det är jättesvårt att se om man har gjort rätt eller är fel. så Det är mycket lättare. Algebra så pratar vi om, uh, om bokstäver och siffror, till exempel jag har två x här. Det här betyder att vi har två multiplicerat med x. Och så pratar vi om den här, det här x som variabel. Och den här 2 som konstant. Okej, okay. så två ändrar inte alls. Variabel ändrar. Fattar ni skillnaden mellan dem? Nej, okej, okay. lyssna en gång till. Konstant ändrar inte sig. Alltså två hela tiden blir två. Fem hela tiden blir fem. Men variabel, den ändrar sig. Det beror på. Anyway, till exempel, jag säger så här. Jag har fem ex, tre Det här kallar man för uttryck. Ja, just det. Jag har glömt till och med att berätta. Det här kallar man för uttryck. Algebris uttryck. Alla siffror som ni ser är konstanta och alla bokstäver som ni ser är Så Till exempel om x är lika med 3 så vad blir det uttryckets värde? Så vi har 5 multiplicerat med 3 och där med 3 är lika med 18 Alla fattar det där? De andra? Mm. Okej, okay, så har vi x är lika med 5 till exempel. nu Så har vi 5 multiplicerat med 5 är 3 är lika med 28. Så ser ni att x Ender Verde. Therefore, then call us for variable. Then ender Verde. Oke. Okay. Mm. Yes. Ada R. Ya. Yeah. Yes. Det betyder det. Yes. Okay. I b i b som ni går på C och D-nöt, i B-delen så har jag gått igenom den här lite mer, eh, mer, men jag ska gå igenom några grundläggande, till exempel, man kan förenkla eh, uttrycket också, algebraiska uttryck, till exempel 3A är med A. Wabliu dadao, fira, oh, presis. man kantengka sem apel sinar, fens fira apel sinar, adaramen, a eh, tre apel sinar, adaramen, en apel sin, sabliu ref fira apel sinar, man kantengka sem, mandare mod, aprisis, ah, dayet e brofro om, oh, debete darat nihar. at usinligdar at a okuphoidil at de kom ada uh, yata at kom ayhog da eh. therefore at senare naregor iano o med, med uh, multiplika kung so ni mo eh, uh, exponent and senare and yus na pattern uh, then sa may anwender er at omni sir ingenting do defins usinligak at Jättebra fråga. Ibland glömmer jag att gå igenom det. Så, äh, mer exempel, till exempel vi har 5C, adderat 2C. Så har vi 7C. Okej. Okay. Mm. Men, men ibland kan man, kan man sätta ihop två olika Ähm, variabler, så till exempel 2a, 2A, Minus 3B, addera med 4A, äh, addera med äh, 5B till exempel. Så kan man tänka på att det finns apelsiner och bananer. När man adderar eller subtraherar så kan man inte sätta ihop de som inte är lika. Så so man måste välja bara de som är lika, till exempel vi har A där och A där. De bara de kan vi addera eller subtrahera. Så har vi 6A. Okay. Och den här. Och den här. Vad blir det där? Addera med 2B. Så då är det det svaret redan. Så man sätter inte ihop dem om de inte li är inte lika. Det här handlar bara om addition och subtraktion. Alla Vad säger andra? Mm. Vad bra! 2b, ah. du har, ne ah, har negativt driv där, och sen du har 5b där. Mm? Minus 3 plus 5 är ju positivt driv.

Det betyder att det är tre apelsiner och en banan. Yeah. Yeah. Ja, ja, det är jättebra. Det spelar ingen roll om jag skriver X, så det betyder fortfarande ett X där. Nej. Ja, så vi kan inte addera nånting som inte är lika. Vi kan inte subtrahera någonting som vi inte lika heller. Är svaret redan, Det här är svaret redan. Här är det svaret redan. Alla fattar? Så ni har 3A, det här betyder att det här hela som ger jättemycket, det betyder att ni har sex apelsiner och två bananer. Vatar. Ja. Till exempel, ja. så till exempel jag säger att jag har två A, tre B, 4 A. Jag skriver exakt samma. Och sen säger jag att apelsiner kostar, hur mycket kostar 25 per kronor per kilogram? Okay. Och sen bananer kostar 20 kronor per kilogram. Till exempel. Och sen du ska köpa den där. Så hur mycket, vad blir det värde på den här? Så du kan göra att du ska 2 multiplicera med 25. Subtera med 3 multiplicera med 20. Addera med 4 multiplicera med 25. med 5 multiplicera med 20. Bateri nih, also mandra, Also o dan 1 o r sugar Fem. B. A, r. sugar So A. o sugar Fem. B. A, r. sugar fame, hmm. so um, Ja precis, det är lite komplicerat men det är väldigt, väldigt logiskt sen som du tänker. Men om det här är 50, subtrahera med 60, addera med 100, addera med vad blir det, 100 där också. Eller hur? Så det här är 190 kronor. Är det? Är det det? 190, okej. Okay. Men den här som, du, som, som uh, Joanna säger är väldigt, väldigt, komplicerad att räkna. Så vad ska man göra? Så förenklar man först. Så till exempel nu har vi förenklat innan, så blir det lättare. 6 multiplicerat med 25, adderar med 2 multiplicerat med 40. Nu är det enklare att räkna om man har förenklat först. Så man, det är jätteviktigt att förenkla först ett uttryck innan man räknar värde, därför att det blir enklare. Så här vi har vi eh, här 150 plus, nej, det är inte 150. 6 gånger 25, vad blir det? Ah, plus 40, ja ah, precis. Är det är jag som... Vad ah, bra, det är någon som påpekade det. Den här är 20. Ja. Bra. Det där är 20. Okay. Plus 40, så har vi 190 kronor. Då betalar man 190 kronor om det är 190 kronor. Okay. Det är därför det är jätteviktigt att förenkla uttrycket. Oke. Ya. kan jet example Hmm, gabro. Oke. Okay. Okay? Nes kanila okay. sa Verde pa da. Two minuto. ठीक है ओके सोब्ब्लियो रे वेर दे दो नए डारे ब्लियर त्रति और याव दैट मेंडे डेटा है ने एक्स ब्लियर 0 Så det finns inget mer. Så det blir X är noll, så det blir inget mer. Och sen vi har tio i eller Det här är... Vänta, ert svar ska vara tio i Och svaret ska vara... Värdet ska vara 30. Okej. Okay. Därför är det noll, X är noll. Ni behöver inget mer. Okay. Kami vi kau bidara. Hmm. Lewat saya Randra. Oke. Okay. Ya bro. Tenes to sama yang sekarang gue ya nom header menstrat menstrat. De iblan header man oxo failed. Oke. Para biska heter sehar. Eller det samme sak også? Eh. So. Silsile. Okay. Det er arabiska.

Okej, okay. nu ska vi titta. Eh, vad blir det, en? Vad blir det upptryck för en? Okay. Så Som ni ser här Nej det är ju fel, det här är fel. Vänta, jag ska bara rätta till mig. Det måste vara ett annat, inte 11, det ska vara 13 va? Det ska vara 13, jättebra. Okay. Så här är det min första, det är min andra och det är min tredje. Alla fattar det? Okej, okay, vad bra. Okay. Och den som vi ska titta nu är tallföljden som ni ser att det finns plus 5 på hela tiden, plus 5. Så min nästa här måste vara plus 5, det måste vara 18. Och sen fortsätter man. Okay. Och skulle, vi skulle veta vad det vad blir, det, hur många, hur, vad blir det i 20? Okay. Hur gör man det? Hur hittar man den här en? Är att man ska sätta in den här femman som ni ser där, ni ska prova er fram. Så är vi fem där, så går det fem där. Okay multiply sarana then add standard, dar et 3 so we have fem at dar we fem so minus 2 3 erme bro so vesketa pada dan andra 5 multiplicerar med 2 minus 2 är det 8 då? Mm. Så 5 multiplicerar med 3, jag subtraherar med 2 är det 13 då? Okej. Okay. Det är 13, eller 15 minus 2 är det 13. Det betyder att min 1 här nu är 5 n Minus 2. Så om jag vill ha 20 nu, om jag vill ha 20, alltså 5 multiplicerat med 20, så tar jag med 2, är det 98. Så någonstans här måste vara 98. Frågor? Ja, vi tar en till ett till exempel. Okej. Okay. Vart kommer tvåan ifrån? Därför ska vi ska ha tre. Vi måste ha tre. Ser ni tre där? Vi måste ha tre. Så om jag multiplicerar fem gånger ett, det är fem redan. För att få tre, så måste jag måste ha minus två. Ja, det är samma sak här. Fem gånger två, det är tio. För att få åtta, jag måste ha minus två. Vi tittar en gång till. Jättebra. Vi tittar en gång till. Den här. Så. Vi ska leta efter. N, o sense you go fam, oksosan. Okay, deskavitita. figura, hormonga, hormonga, sidor, hardan, bah, tira, nestas, hoy, et.

Plus tre, jättebra. Okay. Så den här trean här går först hit. Okay. Multiplicera med de där. Ett. Okay. Och lika med, vi behöver fyra. Då blir det plus ett. Nej, plus ett. Vi måste ha plus ett. Okay. Så har vi vi testar 3 gånger 2, och därmed 1 är det 7 dagar. Mm. 3 gånger 3 plus 1 är det 10 dagar. Ja, det funkar, eller hur? Det betyder vi har 3 N plus 1. Nej, det blir ingen. Det är en våran 3n plus 1. Ah. Okay. 3n plus 1. Så har we will let after 25, so, har 3 multiply med 25. Och där är med 1 är okay, Asya?

Ser du den här? Det är sju. Ett, två, ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Mm. Okej, okay. vi ska titta på nä nästa exempel till. Nah, oke. Okay. Terima kasih, Dorhardan. Hmm.

3, det där tre är där. Okay. Så vad ska vi göra? Det två, multiplicera med ett ska det vara, förlåt det var jag som, som krånglar till här. Okej, okay. så vad blir det där? Är det minus 1 Det kan inte vara var. Plus 1 ska det vara, va? Okay. Ska vi testa med 5? Ska vi testa med 7, om det funkar också? Så 2 multiplicerar 2 plus 1 är det 5 då. Mm. Så 2 multiplicerar 3 plus 1 är det 7 då. Det är precis det funkar. Så om vi har 30, så 2 gånger 30 plus 1 är, vad blir det?

Funkar det? det? var bra! Vi tar, vi tar sista exempel men ni är många där också. Okej, okay. vi tar sista exempel Två, fem, åtta, elva. Sen vi ska vi ha en också här, och sen vi har 101 där. Är hmm. det plus tre? Funkar det med tre? Vad bra. Så har vi... Vad ska vi göra nu? Vi ska testa. Vi har två, vi har fem. Det räcker med tre. Vi har åtta. Vi ska testa dem. Okej, okay, vad ska vi göra? for all, at standard first okay it okay there at then i start hmm

Ką sako Randra?